Då ska vi se, jag ska beräkna det här. Någonting upphöjt till två, det sätter vi igång och räknar direkt. Tre upphöjt till två, det är tre gånger tre så det är nio. Sen ska jag addera. Femman här står för en parentes så för jag kan räkna ut det måste jag räkna ut vad som finns i parentesen. Så jag låter femman stå kvar, multiplikation. för Före parenteser, så här om det inte finns något tecken, så döljer det sig alltid ett multiplikationstecken. Och 3 subtraherat med 1, det är 2. Så här har jag 9 adderat med 5 gånger 2, som är 10. 9 plus 10, det är 19.